berätta om ditt företag. Ja, jag håller på med ett märke som heter Old Guys Brew. Och sen har vi även lite mössrattar. Men jag riktar väl in det mesta på dem som är 40. Inte sådana som mig, fast jag tycker den här var väldigt snygg för mig ändå. Tycker inte ni också det? Den är jättefin och jag menar den passar i Old Guys Rolig Surf grundat. Så vi har tagit fram lite sköna hattar och kompletterat för dem som under 40 kanske lite. Och även som, du kanske satsar lite på tjejer i min ålder också. Ja, det jag gör med de här mattarna. Ja, den ser bra ut. Ja, ser nu kollar vi lite på grejerna som finns här. Vi kollar på t-shirtar. Förlåt. Berätta lite om dina t-shirtar. Ja, det började med klistermärke som en herre vid namn Don Craig gjorde för sin för hela sin pappa och hans två vänner som var kända som The Wise Guys i Newport i Kalifornien. Så gjorde han ett klistermärke som han satte på deras bilar. Och sen så kom... Nu måste vi fråga dig en fråga, för att den mannen, vad hette han? Don Craig. Vem är det? Det vet ju inte resten av världen som inte är insatt här. Nej, han är alltså han är en av surfarna i Surfers Walk of Fame. Han har han är känd för att rida långt fram på näbben på bräderna och har, ja, surfar varje dag. Har vi lärt oss något nytt här nu då? Ja, och det är väl egentligen det som är hela grejen. Var en gillar så vi fortsätter att göra det länge så håller du jung i hjärtat. Så lever du längre. Då vet vi att vi satsar på lämna Sverige och börja surfa i... Ja, där det finns vågor. Där det finns vågor, då drar vi. Eller vind.